Åkare nummer 100, Agnes Hedlund från Luleå. Om Agnes kan slå sig in på topp 3 här. Där har vi Agnes i mål. Du tar ledningen med 1:13:18. Tid i andra åket 38:82. Vi startar tvåan från första åket. Emma Stina Jonsson från Klövsjö Antina. Ledaren från första åket. Åket 203, Emma Eichel från Sundsvall. Oj, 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 oj. Oj, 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 veckans. Får vi tyvärr ett fall på Emma Stina i banan. Nu, Emma Eichel, Sundsvall. Topp 3 just nu, Agnes Hedlund, Luleå, Ebba Lind, Storklinten. Kommer solen fram. Klara Edvinsson, Kiruna. Då är vi redo att starta ettan från första åket. Åkare nummer 103, Emma Eichel. Emma, håll i. Där har vi Emma iväg. Här kommer Emma ut på flacken in mot mål. Ska det bli en trippel? Ska det bli en trippel? Jajamän. Emma ska ta en trippel. Där har vi Emma i mål och en ny ledartid. Jajamän. Grattis Emma. Aischer. Seger i alla tre grenar. Micke, jag ser det. Tung. Hej.